Hej, Kraka här. Idag ska jag visa er hur man syr en läderboll. De här läderbollarna tycker jag ligger riktigt bra i handen. Och man kan använda dem till en väldigt massa olika saker. Man kan kasta dem på saker eller folk. Fast då ska man vara lite försiktig. Eller så kan man jonglera med dem. Vilket inte jag kan, men många andra. Eller bara ha dem att krama på när man liksom vill ha någonting att göra med händerna. Den här fyllnaden på den här bollen, då får man faktiskt också bestämma själv. Man kan till exempel använda olika sorters ris, alltså grötris, långkornet ris, jasminris, eller vilket ris man vill. Man kan också fylla den med linfrön, eller popcorn, eller kaffebönor. Det är lite upp till tycke och smak vad man vill fylla med det, också hur tung den blir. Nu när jag ska börja sy den här så ska jag komma ihåg att det finns ett par saker att tänka på. Ett är att jag ska börja där markeringen finns i lädret. Jag ska också sy en kastsöm runt om kanten hela tiden. Så att det krävs ganska mycket tråd. Och då brukar jag ta en rejäl bit så jag vet att den räcker runt. Och så vet jag att jag ska gå fram och tillbaka så det är två bitar. Och så behöver jag en liten bit för tjockleken på lädret. Och sen så behöver jag en bit till eftersom jag syr min kastsöm som går runt om kanten hela tiden. Så tar jag lite extra tråd för jag vet att det ska räcka. Så att jag tar två gånger längden på sömmen plus en för tjockleken plus en till för att jag ska göra en kastsöm. Och det gör ju att jag får en ganska lång tråd att arbeta med när jag syr den här bollen. Och man kan ju skarva tråden. Men jag tycker att det är smidigare att börja med en lång i början än att fästa och sätta en ny tråd igen. När jag syr mina materialsatser så brukar jag sätta en liten dubbelknut i ändan så att jag vet att jag inte drar igenom i första hålet när jag börjar. Så. Vi börjar på insidan. Nu tar vi första hålet där jag har markeringen. Det är det där. Och som med alla materialsatser så är det viktigt att man följer hålen. För då vet man att det blir symmetriskt i slutändan. Och så vet jag att det är där hålet som är markerat. Den här sömmen går liksom runt om hela tiden. Och då får jag nog att jag inte spänner för hårt men inte heller för löst hela tiden. Jag siktar på hålet och så går jag till nästa. När ni syr den här så är det viktigt att tänka på hur hårt ni spänner tråden. Därför att när bollen är färdig så vill man kunna platta ut sömmen lite så att den inte sticker upp för mycket. Och då måste jag inte ha det för hårt spänt för att då kommer limtråden till nypa fast liksom. Men jag vill heller inte ha det så löst att det som jag hällt i rinner ut ur sömmarna. Så att försök att hålla koll på spänningen hela tiden så att det är lagom spänt. Och lagom spänt innebär att det ska inte vara hål så att innehållet rinner ut. Och det ska heller inte vara för hårt så att jag inte kan platta ut sömmen efteråt när jag har sytt. När jag kommit så här långt så ska jag komma ihåg att jag måste stanna i tid. För att jag behöver en liten mun för att kunna fylla i mitt innehåll innan jag fortsätter runt om. Och jag har väl så att jag får ner en tumme ungefär tycker jag är lagom. Man kan det lite mindre. Det är ju pulet man vill ha den när man häller i sitt innehåll i den hela. Men kom ihåg, sy inte hela vägen utan spara en liten mun så att ni kan fylla i innehållet. Och när ni nu vänder tillbaka så kör jag ju i samma hål. Men jag gör ju så att jag liksom får ett kryss i sömmen. Så att det blir kastsöm som ser ut som ett kryss på vägen tillbaka. Så, nu har jag kommit nästan hela vägen runt med att kasta över kanten. Jag har min lilla mun här som jag ska fylla innehållet i.
Men innan jag börjar med det så vill jag nu jobba med den här kanten och platta till den lite. Så att den liksom ligger platt mot fyllningen. Och jag trycker och drar lite och det är nu jag känner att har jag spänt det för hårt så är det svårt att platta till kanten. Och har jag spänt det lite för löst så blir det en massa glipor. Men det är bättre att ha det. Det ska liksom vara tajt men inte för tajt. Och nu kan jag liksom jobba med kanten och trycka lite så att jag jobbar ner kanten. Det inte blir liksom en söm som står upp utan bollen blir lite mer rund och platt. När jag sen fyller den. Nu är det dags att börja med fyllningen. Nu har jag jobbat runt kanten lite och jag ska fylla den. Och idag har jag bestämt mig att jag ska använda svarta beluga linser. Tycker att de är runda och fina och det är frågan om de inte är riktigt rätt tyngd. När man ska börja fylla så är det bra att använda en liten tratt. Och jag upptäckte här att mitt lilla nålhus blir en perfekt tratt att börja med. I alla fall i början så är det bra att ha en liten tratt när man häller i den. För att få allting på rätt ställe. Vi tar hela paketet. Så. Och den här fyllningen, här måste man liksom göra efter tycke och smak. För hur hård man är beror på hur mycket man liksom trycker ner på slutet när man fyller den. Men det är bra att ha en liten tratt i början så att man fyller och att man hela tiden skakar och trycker ner så att man liksom trycker ut all fyllningen. Och jag tror att de här svarta belugalinserna ska bli riktigt bra fyllningsmaterial. De är liksom runda och lite mjuka. Vi får se hur det blir när det är färdigt. Nu börjar jag bli ganska nöjd med hårdheten på min boll här. Här väljer man också själv. Men man vill ju inte ha den för hård och man vill inte ha den för mjuk. Jag har använt ungefär 2 deciliter belugalinser. Och jag vet inte vad det blir i riskorn eller linfrön. Men jag tror att det börjar bli bra. Jag skulle kunna göra den hårdare. Men jag tror att det känns ganska bra nu. Och när jag känner att den är ganska bra, och bara fortsätta med det jag gjorde innan. Det vill säga att jag följer hålen och så ser jag kastning hela vägen tills jag stängt bollen. Och nu är det då lite viktigt att man håller den upprätt hela tiden så att man liksom slipper hälla ut sina fina linser. Vi vet att de här 4 de skulle vara i bollen och inte utanför. Nej, kom tillbaka. Det där kommer att bli perfekt. Så när jag stänger syr jag ena hållet och när jag kommit bort så bara vänder jag och syr på andra hållet. Jag tänker komma ihåg att spänningen inte var för hård så att jag kan platta ut den här sömmen lite också. Och nu är jag framme. Och för att förfästa den här tråden så brukar jag trycka en väldigt långt in i den där. Och så kan jag ta ut den här borta. Och så tar jag igenom ett hål. Och gör samma sak en gång till. Och sen så drar jag lite i den. Och så klipper jag av den. Så ja, nu är jag färdig. Nu har ni fått se hur man syr en läderboll. Tack så mycket och hej då!